Känner igen så tillbaka med en ny video, episode 3 av Be Pro med Pavel Enso i Seattle Kraken nu. Vi blev draftade i förra videon. Vi har kommit till försäsongen och till en match mot Vancouver Canucks. Kan vi kolla in våra kedjor kanske lite snabbt innan vi går in i den här matchen. Vi spelar igen i första kedjan alltså, what the, okej. Just, de skickar in oss i första kedjan, 70 overall, alltså det är ju, ja, jag vet inte riktigt hur det här kommer gå, det kommer vara tufft. Alltså om de ändå gjorde så man kunde spela en hel säsong i till exempel SHL, så man kunde liksom levela upp gubben lite mer, det hade ju varit så mycket roligare. Men just nu är vi 70 overall och vi ska in i NHL, och det kommer säkert vara som förra året, man inte kan bli nedskickad i AHL. Så liksom 70 overall, Pavel Enso ska vi in och köra, men vi kör med Janni Gård och Eberle, så det är ju riktigt fin första kedja där. Försvaret ser väl ut, de har inte gjort några liksom nyförvärv direkt. Är det Grubauer i kassen, Drigger? Grubauer är inte med eller va? Jag vet inte vart Grubauer är egentligen, men han är borta. Han är borta, okej, men ja. Vi går väl in i matchen då. Simulera första perioden då, vi kör ju så som vanligt. Simulera de första två perioderna, 0-0. Riktigt tråkig match hittills. Alltså vi går väl in och kör. Brock Besser, Bo Horvat tar om, JT Miller. Klart det är ett ganska bra lag ändå. Vi får se hur det här går, 70 overall. Pavel Enso går in och kör mot de här grabbarna. Det kan bli tufft, det kan bli tufft. Vi är ju en power forward, så vi går ut och slaktar lite. Vänster forward kör vi också. Ja, och vi klickar att jag är höger forward, men ja, då kör vi då. Droppassen kanske. Ja, en krok. Aj, aj, aj. Oj, Ekman la. Oj, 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 okej. Vi får en assist direkt, eller? Oj, första bytet. 24 sekunder in. Kalle Järnkrok. Det är lite mer kvalitet här än i Leksand, känner jag direkt. Vi typ tappade pucken, blir en perfekt passning till slut, inte Järnkrok. Assisterande kapten är han tydligen också, och det blir mål. Härlig stämning, Seattle Kraken, tränaren. Jag är nöjd med oss eller? Vi har haft ordentligt tryck, en Pav, du måste göra något för att ändra det. Okej. Jag ska försöka göra mitt bästa. Fortsätta köra här då. Han ger oss förtroendet fortfarande i alla fall. Oj, nu då. Kan vi göra lite move? Okej, ja. Fintarna går ju absolut inte att göra. En open! Ah, en open ice där på Ekman Larsson. Det är vårt någonting, men oj, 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 oj. De bara går in. Han vill inte släcka. Är det någon som vill slåss eller? Slåss på försäsongen lite. Ska vi droppa glavsen? Ingen vågar. Oj, jag sticker. Jag sticker Eberle. Nu då. En mot en. Jag vet inte vem det är. Oj, vi tar oss förbi. Glider in. Nej, men alltså en liten tackling där. Vad fasen. Men när vem backen var där, man fick ju åka. Höglander. Ah, du, han hade smält där annars. Jag sticker igen. Kom igen då. Ah, han är riktigt trött. Vi trycker oss in. Ah, det där gick absolut inte. Ekman Larsson är rutinerad. Vi sänker han. Nej, vi tar ett byte på det där. Nu är nästa byte 13-42. Fortfarande 1-0 till oss där. Det är härligt. Första matchen liksom går man in och... Oj, nu smäller det. Nej. Oj. Oj, oj, oj. En utvisning, ja det är utvisning. Han körde på målet sen eller? Skulle vi tippa på det, JT Miller. Och vi får spela i PP också, vi får verkligen förtroende i första matcherna, det är kul. Det är kul, ska vi försöka, kan han vinna teckningen där då, grabben? Ska vi se här, och han tar den ju, Järnkrok, vi laddar upp. Oj herregud, det var dåligt. Oj, vi styr och ställer PP, hur ställer vi upp då gubbar? Okej. Adam Larsson, oj jävlar du, det smäller direkt här. Ner och kriga, i vår puck. Och Wayne Gretzky bakom. En liten flippmacka, oj. Nu då, åh vilken tryckare bakom, Järnkrok. Härligt, och vi står och ställer här igen. En liten flippmacka in i mitten kanske, nej. Okej, passningen är lite halvrisiga måste jag ändå tillägga. Appleton. Men vad är det för powerplay-lina vi kör med här egentligen? Det är Adam Larsson i PP. Appleton. Utmärn. Man vill inte slänga ut den alltså. Ja, men nu gäller fight. Det är fight. Och jag är Bo Horvat. Okej. Det första slagsmålet för mig själv nu. Oj, jävlar. Men oj. Oj. Ducka för fan. Men ducka då. Men det gick inte att ducka!
Men, jaha, det gick inte alls. Jag försökte ducka, det hände ingenting. Jag vet inte hur mycket vi har i slagsmål egentligen, men det kändes som det var inte mycket. Vi fick total stor stryk. Det var verkligen välkommen till NHL där. Bo Horvat bara droppar handskarna. Fick knappt in en smäll. Och nu får vi sitta här i 5 minuter då. Ja, ja. Ner 3 minuter kvar bara. Ja, den var fort det här gick då. Gå på knock. Säger du det, tränaren? Okej, okay. Vi har boxplay också. Oj, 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 oj. Okej. Okay. Fortfarande 1-0 då, så det är väl bra. Och vi sticker! Men du, tänker man kunde sticka. Åh, där smäller det. Ta pucken då. Oj, oj, samma kant. Geeky! Geeky! Ah, han som gjorde det jävla snygga målet i första matchen. Hinner vi ner? Nej, det gör vi inte alls. Det gör vi inte alls. Vi är trötta redan nu. Nu då. Ställer vi upp här en liten box. Oj, oj. Härlig keeper. Även fast vi inte har Grobauer i kassa. Jag vet inte om de har glömt lägga till Grobauer också. De glömde lägga till Kaskesu och de glömde lägga till Grobauer i början av spelet. Sånt som händer, eller? Nu då! Första då? Nej, men du, det är... Oho! Vi tar ett byte på det där. Härlig boxplay, gubbar. Härligt boxplay. Jag vet inte hur många försäsongsmatcher det är, men jag vet inte om vi ska spela alla. Det kanske vi ska, jag vet inte riktigt hur det går till här. 27 sekunder kvar, för sen vi kanske kan göra ett mål i tom bur kanske då. Kanske, kanske. De lär väl plocka keepern skulle jag gissa. Men det gör de nu. Kan vi göra ett mål och en assist? Men droppar ändå. Någon som vill slåss igen? Det är kanske bäst att vi inte slåss ändå. Kanske bäst. Gick ju inte så jäkla bra i första slagsmålet. Vänster forward, en Pavel Anzoi. Vi stick, oj, Fleury! Fleury! Men passar de inte, chippa ut, gör någonting, järnkrok. Nu då, Eberle, jag vill göra mål. Jag vill göra mål. Jag råkar knacka, nej. Och vi har pucken ändå. Okej, precis när jag skulle knacka, liksom såhär, be om passning. Då passar han istället, åh herregud. 3 sekunder kvar, vi sätter första målet. Pavel Anzoi. Seattle Kraken. Är han nöjd nu, tränaren, eller? Ja, vad nöjd han är. Härligt där, vad säger han då? Om jag hade blinkat hade jag missat det, Pavel. Det var ett snyggt handledsskott. Åh, vad ska man säga? Klart man är lite trött på såna här, de här konversationerna med tränaren mitt i matchen. De känns lite onödiga oftast. Hade jag blinkat hade jag missat det, liksom. Han bara, men snälla du. Han tar ut keepern igen. Ja. Där vinner vi. Härlig. Första försäsongsmatchen. Och vi får 1+1 går vi. Det var en riktigt skön start. Får se om vi får någon konversation här efter matchen kanske då. Happy, happy, happy verkar det vara i alla fall. Nej, trevligt, trevligt, trevligt. James Cebulski snackar på som vanligt i bakgrunden. 258 000 följare har vi helt plötsligt. Det var inte illa då. Helt plötsligt, vi hade typ 7000 nyss eller någonting. Ny konversation med en reporter. Vad säger ni nu då? Pavel, alltså, du bjöd på en riktig föreställning i första föreställningsmatchen. Hur kändes det på isen ikväll? Jag känner mig som hemma på isen. Jag älskar det. Den tar vi. Tror du att du har chans att nå slutgiltiga laguppställning i Seattle Kraken? Hade bara ett svar att säga. Det kan betrakta mig som en del av uppställningen. Okej, lycka till i nästa match. Vi ses. Tackar, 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 tackar. Varumärket gick upp. 375. Ja, men det är trevligt. Trevligt, trevligt. Nästa försäsongsmatch där vi kör väl på de här försäsongsmatcherna är mot Edmonton Oilers. Vi gör mål igen. Vad fasen är det som händer? Eberle gör en assist eller ett mål också. Vi kanske fick en assist där. Kanske, kanske, kanske. Ja, ja, vi gör mål direkt igen. Alltså, det går bra det här. Det går bra för Pavel Anzoi. Men om vi kan få starta i första serien till och med när väl NHL börjar. Det hade ju varit... Det hade ju varit någonting. Vi mötte McDavid, Draisaitl, Nugent, Hopkins. Klart, det är ganska tufft motstånd ändå. Det får man ju då lugnt säga. Nu då, Pavel Anzoi. Han trampar in. Åh, det går så sakta. Det går så sakta. Jag har lagt upp alla mina poäng. Jag ställer på kassen. Oj, oj, oj. Det smäller direkt. Jag fick en assist igen. En andra assist. Man går in. Ställer sig och blockerar. Skymmer målet sen lite.
få en assist på det, men här, alltså jag gillar min första kedja om det. Eberle och Johnny Gordon känns... Nej, men vad fasen är det nu du ska snacka om då? Ja, vad vill du nu då? Vi har läget under kontroll, Pavel. Slå inte av på farten. Och bli inte för kaxig. Sista vi vill att det kommer tillbaka i matchen. Jajamensan, det låter bra där, tränaren. Det är ju det sista vi vill. Det är ju ändå en försäsongsmatch liksom. Ja. De här är ju lite irriterande. Alltså, det behöver inte bli två styckna varje match. Det kan jag ju tycka är... Liksom, visst, om det händer kanske en gång var femte match kanske. Om det är liksom en viktig match som man verkligen ligger under. Men nu är det liksom... Det är en försäsongsmatch. Vi leder med 3-0. Liksom, ni kan... Åh, Puljujärvi fick åka. Nu är McDavid. Aj, man vill ju bara sänka han. Skicka McDavid på... Åh, jösses. Nu skicka McDavid på en hjärnskakning. Det hade ju varit någonting. Och det blir slags... Åh, jag sticker! Ser du mig? Ser du mig? Nej, han såg mig inte tillräckligt bra. Oj, oj. Draisaitl. Puljujärvi. McDavid. Men vi sticker. Järnkrok har vi nu helt plötsligt i vår kedja. Kommer jag på. Nej, det går inte fort. Lägg den på kassen kanske. Okej. Koskinen är där. Någon som vill slåss här då? Fight. Ingen vill slåss. Nästa byte vi kommer in och vi får spela i powerplay direkt. Ja, men det gillar vi att se. Droppassen då, Eberle. Härligt. Dropp igen till Susi. Så drar han på en jävla slagskott där. Jag vet inte riktigt vad det är för powerplay vi har då. Backarna, har vi ingen offensiv back eller? Giordano kan man gå in och lira lite. Liksom Susi kör vi. Adam Larsson, det är ju en defensiv till backarna vi har. Kom igen. Nu har tekat till mig. Ah, men så förlorar du tekningen. Oj, vilken brytning. Järnkrok. Järnis. Oj, jäklar, den gick någonstans in. Russell. Aj. Ah, vår gubbe är ju inte snabb, inte. De går till anfall i boxplay. Alltså, offensivt boxplay. Nu efter kanten. Adam Larsson, kom igen nu. Jag står ju här uppe. Jag står och väntar. Någon som kommer eller? Där har... Ah, men så tappar jag pucken. Det är ett risigt powerplay hittills, måste jag säga. Pavel Ensa skämmer ut sig själv. Oj då. Nu då. Oj. Om en trampa då. Trampa. Vi trycker oss in. Oj. Vad långsamt det går. Järnkrok skjuter. Hinner vi dit först? Oj. Vi kämpar. Men vad fan. Nej, det var ett svagt PP. Vi tar ett byte på det där. Alltså, det var inte något bra alls. Men det är mål också. McDavid sätter den alltså. Jaja. Okej. 3-1. Oj, vi får pucken direkt. Åh, det går fort. Har vi en spin? Okej. Vi trycker. Vi åker runt. Någon som visar sig. Eberle. Han verkar vara lite överallt. Han gillar jag. Oj, järnkrok. Och så. Det kan vara den där killen som står på. Oj, den där fick han åka. Oj. Tillbaka Adam. Åh, bra där. Tillbaka till Larsson. Och vilket liv vi har! Och sen rätt i kaggen på Koskinen. Kom igen nu, kroken. Järnkrok. Ifan Bear får smälla. Nej, men vi får inte till tacklingen. Det är ju därför vi är här. Vi kan ge och smälla lite tacklingen. Så var de inte tacklingen vi gjorde i Leksand liksom. Vi sänkte ju någon jäkla klefbom. Ah, men han går ju förbi oss bara. Oj. Försvar inte vår styrka. Nu smäller det. Och där smällde. Nu har järnkrok. Jag sticker ju. Men här finns jag ju. Men nu är jag jäkligt trött bara för det. Ja, du. Vi kanske ska lägga lite points i puckkontroll också. Alla points jag har fått hit så har lagt i snabbheten. Så kanske ska lägga lite i puckkontroll och lite sånt där också. För han är inte så jävla skicklig med pucken. Han är ju stark och så. Det är väl det som är min styrka som power forward. Kan tacklas lite. Nu då. Det är bara mindre än 5 minuter kvar nu då. James Neal. Var det James Neal? Spelar han kvar där längre? Han har väl bytt klubb också. Amen. Oj, jäklar. Det är inte den senaste roster-updaten heller får jag ju tillägga. Oj! Amen, vad händer? Nu har Larsson. Åh, vilken fin passning. Dump and chase. Nu trampar vi först på den där. Susi. Amen, snälla någon. Vad i helvete. Ja, vi skulle bara spela klart den här matchen egentligen. Sarkazian. Oj, vilken passning. Klefbom. Han trampar in och det är mål. Aj. Okej, det är 2-3 här på slutet. Ska vi tappa den här matchen? Tränaren kommer inte vara nöjd kan jag säga det då. Järnkrok. Men järnkrok, kom igen nu. Jag gillade hellre Janne Gård, känner jag. Oj.
Oj, oj. Oj, oj. Krigar vi till... Är det min puck? Nu då. Järnkrok, trampa. Och vi kommer 2-1, ja. Men jag har ju farten. Järnis! Nämen. Gick den igenom han. 1 minut kvar av matchen. Nu gäller det väl att köra lite försvår. Även fast det är försäsongen så måste man väl visa upp sig lite. Åh, vi tar den där pucken. Oj, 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 nu. Nej, men jag tappar pucken. Oj, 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 tränaren är kokar i boxen. Är det någon som är slåss eller? Ingen törs, ingen törs. 48 sekunder kvar. Kom igen. Hur har de har topplockat målisen också. Åh, oh, han passar till mig. Vilken schysst grabb. Vi gör mål igen. 2 mål har vi gjort i tom kasse också. Men ja, mål som mål. Pavel Ensoy. Andra mål till kväll. Just det, vi simulerar ett mål också. Men nu kommer han igen här. Vad ska du säga nu då? Var det ett snyggt mål eller var det helt galet skott? Imponerande handet skott. Tack. Tack. Tack, punkt, verkligen. Ja, ja. Ja, det var ett imponerande skott jag hade. Det var ju nästan som målet som inte ens var där. Ja, ja, men det verkar som vi kommer vinna matchen i alla fall. 4-2 vinst till Seattle Kraken. Det kanske kommer gå bra för oss den här säsongen då. Jag kommer nog simulera lite matcher, för jag vet inte hur många, jag tror det är typ så här 7 försäsongsmatcher. Jag känner att kanske inte behöver spela alla försäsongsmatcher, eller vad känner ni? Det kanske känns lite väl lång tid liksom. Man vill ju ändå liksom komma fram i den här säsongen. Det är 82 matcher på en säsong, så liksom det kommer ta ett tag. Ny konversation med Bellemare, det är vår tränare alltså. Och nu ska vi se, vad har du att säga då? Ja, vad har du att säga, vad har du att säga? Alltså, du sköter det bra. Fortsätt så, okej. Jag vill inte känna något tvivel när jag tar ut det i laget. Jajamensan, jag ska göra mitt bästa. Ta det lugnt än så, det går jättebra. Fortsätt vara fokuserad bara. Tack så mycket. Tack så mycket. 150 lagkamrater. Men trevligt, trevligt. Vi simulerar den här då, en försäsongsmatch mot Vegas. Jag känner alltså, ja. Det verkar som tränaren är nöjd med oss. Så vi simulerar hela den här matchen. Tydligen så leder vi 3-1. 3-2 vinst. Alltså vi har vunnit alla matcher. Det kanske kommer gå bra den här säsongen alltså. Kanske nästa match, en till försäsongsmatch mot kanske ser vi simulera den här också. Jag vill ju ändå till NHL, det är lite roligare att köra NHL-matcher. Förlust ligger vi under, ajajaj, vi simulerar, oj, 3-6. Det verkar som vi inte gjorde någon poäng där kanske, inte i alla fall inget mål. 5 poäng har vi ändå gjort i, om vi ska kolla i högra hörnet. 4 matcher, 3 mål, 2 assister, 5 pinnar. Nästa försäsong, alltså det är otroligt många försäsongsmatcher. Vi simulerar de här, alltså vad är det försäsongsmatcher, kom igen nu. Järnkrok Anisimov, har vi han? Där gör vi ett mål till och med, det var som fasen. Anisimov, har vi han i laget alltså? Har vi signat han free agency eller? Jag tror det. Försäsongsmatcher, nu ska vi se, han vill Bellemare snacka med oss igen här då. Vad säger han nu, är han nöjd fortfarande eller han lite arg på oss? Hej Jens, du gör riktigt bra. Som jag alltid säger till en spelare som dig, bli inte för kaxig, okej. Jag ska göra mitt bästa, jag vet. Fortsätt att slita, jag gör mitt bästa. Jag vet, men jag ville bara ha sagt det ändå. Tack, vi ses senare. Bra konversation där, coach. Match mot Calgary Flames. 1-4 är de i försäsongen. Simlar de här också. Gör sista målet, alltså. Vad fan, så vi är ju sniper ju. What? Vi har ju mycket poäng som här. Alltså en till försäsong. Alltså hur många är det egentligen vi ska spela? Det är ju sjukt mycket försäsonger. Det här kanske är sista ändå va? Om vi har... Nu är det mot Los Angeles Kings. Jag vet inte, det står ju liksom inte riktigt när NHL-säsongen börjar här. Det är bara liksom massa matcher. Vi simulerar... Ja, det är försäsong står där igen. Alltså det var som fasen. Vi kör den här matchen då. Jag känner för att köra en match till. Vi gör mål. Alltså vi gör ju hur mycket mål som helst. God damn. Vi går in och kör den här matchen då mot Los Angeles Kings. Kopitar, Drew Doughty, Mark Giordano. Vi kanske kör med lite mer normala laget den här matchen. Nu då. Match mot LA Kings. Ska vi se. Kan vi ta direktningen? Vad har vi för lag? Fortfarande Eberle och Järnkrok och gubbarna. 1-1 står det här. Giordano på backen i alla fall. Kan han passa? Han kan slå en passning. Han kan vi lita på i alla fall. Gå in och snipe kanske. Aj, aj, aj. Peterson i kassan. Han är tätt.
Klart kommer tränaren här och ta ett snack, vad är det nu då? Det är lika läge, bla bla bla, pressa på, anfalla, ja, det är samma sak hela tiden. Fortsätt kämpa på typ, med andra ord, det är väl det han säger. Jaden Schwartz har de i det här i Los Angeles. Alltså de verkar ha gjort lite trades här ändå. Det är Schwartz i Los Angeles och Travis Sanheim tyckte jag såg i Los Angeles också. Det verkar ha blivit lite trades ändå. Hoppas vi har gjort någon trade också. Det hade varit kul om vi kunde plocka in någon. Ska vi ha lite most? Aj, gud vad långsamma hände. Upp till backen. Men för fasen, passningen kanske vi också ska lägga på lite plus i, va? Herregud. Det hade varit kul om vi kunde lägga till någon bra lir. Oj. Eberle, tillbaka till Eberle, jag sticker på kassan. Ja, oh, jag står i. Så ut i blockerar Sanheim, nu smäller det. Nej, men vad fan sen. Nu har Pavel Ansoy. Nej, det är Toy och det smäller då direkt. Men vi har tillbaka pucken. Ja, oh, men vi krigar. Vi kör in på första. Nej, det där gick inte alls bra. Mikey Anderson försöker vi kriga med. Ja, men ta bort han då. Ja, Gord. Härligt, härligt, härligt. Vi stannar upp bakom. Oj, oj. Mitten då! Nämen! Nej! Åh, det är nära. Det är Johnny Gård. Står ju helt fri framför kassen, men... Nej, den där passningen och skottet var lite för dåligt bara. Nu då, krigar då. Johnny Gård, ta pucken! Nej, men det går inte att ta någon... Kopitar. Nu då, Fleury. Jag sticker ju! Nej, men passningen i det här laget. What? Kom igen. Oj då, Kempe blir helt fri. Nej, jag faller. Oj, oj. Kempe... Och nu då? Nu kan vi sticka. Eble, kan du passa? Nej, men passa då! Men alltså! Det här laget är ju sämst. Krieger i kassen. Kan han knacka ut? Ingen vill knacka. Nu är det någon som vill slåss eller? Dustin Brown. Han törs inte heller. Kopitar smäller dit den. Det är Eble som dräller med pucken igen. Kan ju såklart inte passa. Kopitar får en passning i mål. Helt plötsligt ligger vi under och även när våra lirare håller på med att inte få ut pucken. Jag ber om pucken. Jag sticker efter sargen. Ingen kan passa. Kan Jordana passa då? Nej. Har jag inte varit att spela bowling med de här grabbarna? Därför de inte vill passa mig eller? Jag tror det. Nu då. Oj! Jordana! Nej, men du kan inte slå passningen. Åh, så blir offside. Bjergbox blev, men vi får världens läge alltså. Giordano kan inte slå passningen. Alltså kan vi vinna en tekning också? Jag vet inte hur dålig tekningsprocent vi har. Och där står det 26-12 tekningar. Det är riktigt dåligt på tekningar vi laget. Nu då. Drew Dowdy mot Pavel Ansoy. In i mitten då. Och nu det var mitt misstag där faktiskt. Fortfarande box blev Villardi. Nej, men jag vill ju bara smälla. Nu då. Appleton gör det riktigt och bara skicka ner pucken. Vi åker på ett byte där då. Och där simuleras det ända till slutet. 2-1 för lust i kanske sista försäsongsmatchen tror jag. Kanske. Men nu vann inte nu. Det skapar alldeles för många chanser. Vi kommer inte vinna om det fortsätter så här. Ja, men förlåt mig då. Bellemar, ska vi se. Vad vill han säga nu då? Pavel, försäsongen över och du var helt fantastisk. Du kom med i sluttruppen. Nej, men det var som fasen. Tack för det goda nyheterna. Jag skulle inte förvänta mig mindre från vårt första val. Saker och ting kommer bli svårare från och med nu. Så var beredd. Visst, jag längtade till vår första match. Bra. Jag måste gå nu. Vi ses. Men det var en kort konversation, men tack så mycket. Då är vi är i truppen alltså. Vad händer nu då? Samtalsresultat. Vad hände där? Vänta, vad är det här för någonting? Jag hänger inte med. Vi åkte ner i andra kedjan, eller? Tror jag. Det var något minus vi fick. Jag hade typ ett val att göra, men han brukade nöjd med mig. Men vi åkte ner minus tiden. Jaha. Nästa. Vänta, är det en till försäsongsmatch? Det kan inte vara seriöst att det är ännu en till försäsongsmatch. Bellemar vill snacka nu igen, alltså. Jajamän, vad är det nu då? Pavel, du har visat en offensiv och skicklig värld att chansa på, men jag tror du presterar i stora ligorna, okej? Men jag ska inte göra det besviken, vi ska se vad jag kan göra för laget. Precis vad jag ville höra, lycka till där ute. Tack. Tack så mycket, nu åkte vi upp igen här. Vissa konversationer, alltså det är ju lite väl onödigt kanske man kan tycka. Nu jäklar har vi kommit till grundserien här. Nu, vem ska vi snacka med nu då? Är det vår agenten här? Maya Binnington, vem är det ens?
Det ska bli kul att få se Anson spela min nya favoritspelare, Heja Kraken. Vänta, vem har skrivit det här då? Supporter alltså. Okej. Okay. Trevligt, du är grym. Tack för välkommandet. Okej, okay. Jag vet inte vad det där var, det någon på Twitter som skrev. Jag tror det. Okej. Okay. Ja, det var ju kul då. Jag svarar någon på Twitter alltså. Ny konversation med reporter Sanderson. Jajamän, vad är det nu då? Pavel, du har gått från draft eller ceremonin till att bli draftad genom bla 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 förra säsongen. Nu är det debut i NHL. Jag ser verkligen fram emot det. Hur skulle du beskriva dig själv som spelare? Ja, men jag kunde bara ta den här. Alltså, mest en lagspelare. Du anses som en bra lagspelare, men tror du att bära ditt lag till seger? Men självklart. Det är Leon inte alls nöjd med. Tycker lite förvirrande. Nåja, lycka till Pavel. Ja, vi ses. Det var lite förvirrande samtal tydligen. Ja, okej. Men jag tror väl videon är slut. Jag vet inte hur lång den här videon blev. Den kanske blev ganska lång. Jag hoppas att du tyckte om den i alla fall. Nästa video. Det här har vi gått igenom hela försäsongen i alla fall. Tog ett tag. Det var ändå ganska många matcher. Men nu 70 overall ska vi gå in i vår första match mot Vegas. Den tar vi i nästa video. Men jag hoppas att du tyckte om den här videon. Subscribe om du är ny här. Tumma jättegärna upp videon. Det är allt för mig. Hej då.